PowerPoint är ju ett av de snällaste program jag vet. Det är ett sånt där program som tar mig i handen och säger: kom nu här, nu gör vi en presentation tillsammans. Titta här. Nu har jag satt på PowerPoint och genast så har jag fått upp en ny tom presentation och en ruta där det står klicka för att lägga till rubrik. Och det är precis det jag behöver göra. Jag klickar och så skriver jag min rubrik. Sådär. Och om jag vill så kan jag klicka och skriva en underrubrik. Men om jag inte vill ha någon underrubrik så kan jag bara strunta i den rutan. För att det funkar så att de rutor som jag inte skriver någonting i, de blir osynliga sen i presentationsläget. Så jag behöver inte bekymra mig för dem. En sak som kan vara pyttelite knepig med PowerPoint, det är att när man vill ha en ny sida så heter inte det en ny sida, utan det heter ny bild. För alla sidor i PowerPoint kallas för bilder. Man tänker sig ju det som ett bildspel ungefär. Så nu när jag vill ha en ny sida så tar jag och klickar ny bild här uppe på startfliken. Och så kommer en ny sida. Och på min nya bild så skriver jag syfte. Och sen så gör jag faktiskt så här att jag tar och börjar göra ett helt litet gäng med bilder. För att jag vill börja med att göra min disposition. Så jag fortsätter. Jag ska ha... jag ska ha metod och jag har mätt vattendjup. Och jag har en analys. Och nu glömde jag. Jag hade ju även kontrollerat lite olika hinder. Men det gör absolut ingenting. Utan jag tar och klickar en gång till. Och så gör jag den sidan. För en av många praktiska grejer med PowerPoint är att det är oerhört lätt att sortera om bilderna om de har kommit i fel ordning. Antingen kan jag helt enkelt klicka och dra här ute i sidomenyn. Eller om jag har många sidor och vill få lite bättre överblick över vad jag gör. Så tar jag och väljer att visa bildsorteringsläget. Och då får jag upp mina bilder så här. Och sen kan jag bara klicka och dra för att flytta en bild till den position där jag vill ha den. Och sen går jag tillbaka till när läget är normal igen för att kunna jobba med mina bilder. Jag ska visa en grej här på startfliken. Jag klickade ju hela tiden bara på ny bild och så fick jag en ny sida. Men om man klickar på nedre delen av den här knappen där det står ny bild och så en liten pil neråt, så kan man välja mellan olika typer av nya bilder. För en annan finess med PowerPoint det är att den har ett antal olika färdiga layouter som man kan utgå ifrån när man gör sina sidor. Och det är också en väldigt praktisk finess, för att om jag använder de här färdiga layouterna konsekvent så kan jag sedan utnyttja de funktioner som finns i PowerPoint för att designa om och se till så att jag får precis samma design på hela arbetet. Och det i sin tur gör att arbetet blir mycket mer enhetligt och mycket mer tilltalande att titta på. Och mer lätt att ta till sig helt enkelt. Så om jag vill alltså, när jag gör nya bilder så kan jag välja vilken typ av bild jag gör. Nu gjorde jag inte det utan jag bara tog ny bild hela tiden. Men det är absolut inga problem. För jag kan ändra typ på de här bilderna också. Och det är också en praktisk grej. Så när jag nu kommer och ska skriva in mitt syfte så inser jag att här hade jag velat ha en sån här delad bild. För att jag vill ha både ett fotografi och en text. Och istället för att då försöka klistra in rutor och bilder på olika vis. Så gör jag helt enkelt att jag ser till att den är markerad. Och så väljer jag layout, två innehållsdelar. Sådär. Och då blev den delad. Och sen kan jag skriva texten i min ena ruta. Som du ser så gör den automatiskt punktlistor. Och om jag inte vill ha punktlista så är det bara att jag ser till att jag har markerat någonstans i texten. Och sen så klickar jag bort punktlisteknappen som är här uppe på startfliken. Så att det inte är punktlista längre. På det viset. Och i den andra delen där vill jag ha ett fotografi. Så då tar jag och klickar på den här knappen som heter infoga bildobjekt från fil. Och då öppnas en filutforskare och jag kommer i biblioteket bilder på min dator. Och där kan jag ta och leta upp den bild jag vill använda.
Och den kom som du ser lite längre ner. Och nu kliar det ju i fingrarna för mig och genast börjar flytta på den. Så att den ska ligga lite bättre positionerad. Men jag gör inte det, utan jag låter den vara precis där den är fastän det just nu ser bedrövligt ut. För när jag sen går in och jobbar med designen av min presentation så kan det mycket väl hända att det här ändrar sig. Men innan jag jobbar med presentationen så vill jag ha lagt in lite mer innehåll i presentationen. Så jag tar och går vidare och så fortsätter jag att skriva.